det start om 5 minuter. 5 minuter till start. Startbilen rullar för en extra provstart om 1 minut. Sekunder. Sekunder. 15 sekunder. 3 Fanny Mani, 4 Billy the Bronco, med invändigt även 2 Leo the Lion, 4 Billy the Bronco till ledningen, där bakom 3 Fanny Mani, 2 Leo the Lion, några längder ner till 5 Fire Fox med som femte, 1 Heavenly Set, längst bak 6 Luna Barroso, 7 Delvin Rice. Upp till passeringen för 500 meter. Tiden den är 15,5, den på 4 Billy the Bronco med dryga 2 varv till mål, så är 3 Fanny Mani ny ledare. Tredje 2 Leo the Lion, sedan 5 Fire Fox, 1 Heavenly Set, därefter 6 Luna Barroso, 7 Delvin Rice. Ekipagen de 7 på rad här med 1800 meter till mål. Vi har 3 Fanny Mani främst i ryggen, 4 Billy the Bronco, tredje pinnen 2 Leo the Lion, fjärde pinnen 5 Fire Fox. Kilometertiden 1:17. 3 Fanny Mani i ryggen, 4 Billy the Bronco. Fortsatt är de på innerspår, Leo the Lion, Fire Fox, Heavenly Set, Luna Barroso, Delvin Rice. Lopp 3, V5-2, ett treåringslopp på valen. 3 Fanny Mani anför i ryggen, 4 Billy the Bronco. Därefter 2 Leo the Lion, 5 Fire Fox. Kvar som femma på innen, 1 Heavenly Set. 6 Luna Barroso i andra spår i ryggen, 7 Delvin Rice. Vi är nu ute på slutrundan. 3 Fanny Mani, han har ledningen, följs av 4 Billy the Bronco. Därefter på innerspår 2 Leo the Lion, fritt spelrum just nu, 2 i andra spår, 1 Heavenly Set. Blir strax tredje ytter upp till de 2 varven, där 3 Fanny Mani som har ledningen. De 2 varven 17,3. 3 Fanny Mani före 4 Billy the Bronco, 2 Leo the Lion är tredje, 4 6 Luna Barroso, Heavenly Set femte. De är här i mitten av svängen. 3 Fanny Mani före 4 Billy the Bronco, 2 Leo the Lion i andra spår, följs av 6 Luna Barroso.
Nu är de här vid upploppets början. Det är tre Funny Money som har lämnat de övriga en bit bakom. Billy the Bronco och andra Funny Money. Mattias Ljuse, 15-7. Hederspris till segraren häst säkare. Det är en tränarseger för Mattias efter Ridley Express. Tränare och körsvän Mattias Ljuse. Aktiebolag med flera ägare. Några av ägarrepresentanten för föregående vinnare applåderar där uppe på podiet. Och nu har de anledning att applådera igen, för det var ytterligare en seger till stall Mattias Ljuse. Grattis! Tack så mycket! Andra raka. Har det släppt på något vis nu, eller? Ja, men vi hoppas ju det, men han är ju lite opålig. Han var lite nära hoppar nu upp till bilen idag. Så... Men nej, ja, men det är ju hög kapacitet igen, så det är skönt nu att han har gått två felfria lopp. När blev han vallack? Ja, det var ju vintras dess, han har ju tävlat som vallack hela tiden då, men han är barnslig än så länge, men kapaciteten är bra. Du kom till ledningen där efter ett tag, så att du kollade lite höger, var det Örjan eller? Ja, men lite så, men ja, skönt när vi kom till spets, så fick jag köra lite fart, tempo där jag ville, och då är han ju väldigt effektiv. Är han mer stark än snabb, om du förstår frågan? Jo, men det är han. Men han blir öppnad rätt bra efter bilen idag, och snabbheten finns nog där också. Så det är väl styrkan i första hand just nu, men snabbheten kommer mer med. Kriteriet, är det någonting som du har i tankarna, eller? Ja, men vi sa att vi ska testa det här loppet och se lite hur han löste den uppgiften. Och det går inte att lösa på ett mycket bättre sätt, så vi siktar nog på det. Av de du har kvar så fick du ju stryka Lafide Niki i femte. Sedan har du i sjätte Isabel Sisu och sen två hästar i åttonde loppet. Där du kör Wings Level och Broder Magnus kör Carbon Fiber. Är det några toppchanser tycker du? Ja, men både Isabel Sisu och Carbon Fiber har fin form. Så om det stämmer till för dem så kan de vara långt fram. Wings Level är i första starten på länge. Tränar starkt. Så på förhand så kanske det är trots allt han som har den bästa chansen med tanke på utgångsläget. Välkommen tillbaka. Tackar.